Nordiska museets samlingar byggdes upp tack vare ett stort antal frivilliga. De kallades skaffare och har liknats vid flitiga ekorrar, ständigt på jakt efter föremål. Vid mitten av 1800-talet förändras Sverige och omvärlden i rask takt. Allt fler människor lämnar landsbygden för arbete i städernas industrier. Samtidigt emigrerar en stor del av befolkningen. På bara några årtionden växer Stockholm till en internationell stad. Många människor tvingas att lämna det gamla för något nytt. I denna omvälvande tid möts Arthur Hazelius och Sofie Grafström och blir ett par. Arthur, som sägs ha varit både social och empatisk, är lektor vid Nya Elementar och något av en idealist. Han vill modernisera skolan och anser att fler människor bör få möjlighet till bildning för att kunna ta aktiv del i samhället. Sofie kommer från en bildad prästfamilj och är språkbegåvad, konstnärlig och musikalisk. Under gemensamma resor i landet tycker Arthur och Sofie sig se hur gamla seder snabbt håller på att ersättas av nya traditioner, och de grips av en stark känsla av att det gamla måste bevaras åt framtiden. I december 1872 formulerar Arthur Hazelius riktlinjer för hur insamlingen av föremål ska gå till. Från början var tanken ett museum för folkdräkter, men perspektivet breddades. Hazelius skickar ut anvisningarna till vänner och bekanta och människor som han träffat under sina resor. Hans engagemang smittar och han lyckas vinna många för den stora fosterländska saken. Efter 5 år har man fått in över 20 000 föremål. Grunden för insamlingsarbetet blev ett nät av frivilliga och oavlönade medarbetare som kallas för skaffare. En av de mest engagerade skaffarna är bonden Bud-Erik Olsson, som Arthur lär känna under sina resor. De två kommer att ha en omfattande brevkontakt med varandra under hela livet. Till en början visar paret de insamlade föremålen för vänner och bekanta i sitt hem. Intresset växer snabbt och de börjar leta efter en lämplig lokal. Så småningom hittar Arthur och Sofie en idealisk plats i det som kallades Davidssons paviljonger på Drottninggatan 71A. Trots stora ekonomiska utmaningar hyr de lokalen. Skandinavisk etnografiska samlingen öppnar i liten skala och blir genast mycket populär. Vid den här tiden väntar också Arthur och Sofie sitt första barn. Men det som skulle bli deras livs stora lycka slutar i en tragedi när Sofie dör i barnsäng. Arthur blir ensamstående far och en barnsköterska anställs för att ta hand om sonen Gunnar. Ibland får Dalkullorna som arbetar vid museet se efter pojken. Under en tid är även några barn inackorderade eftersom Arthur är bekymrad för att Gunnar annars ska bli ensam och isolerad då han inte bara saknar en mor utan också syskon. Museet får tillskott i form av en lapphund vid namn Sickis som egentligen kommer till museet för att stoppas upp och ingå i ett av museets scenerier. Men Arthur, Gunnar och Dalkullorna blir så förtjusta i Sickis att de låter honom leva. Trots sin stora sorg arbetar Arthur vidare och gör succé på världsutställningen i Paris 1878. Han använder samma koncept som i Stockholm. Verklighetstrogna dockor klädda i folkdräkter som visas upp i realistiska scener. Hazelius kämpar länge för att kunna uppföra ett helt nytt museum. Den ideala platsen för hans vision är Lejonslätten vid Djurgårdsbron. Läget är perfekt, inte minst eftersom Djurgården redan är ett populärt utflyktsmål. Till slut får Hazelius tillträde till tomten år 1883. Samma år utlyser han en internationell arkitekttävling. Inget av de 15 bidragen lever dock upp till juryns förväntningar. Istället går uppdraget till den svenska arkitekten Isak Gustav Claesson. Planerna är ambitiösa och Nordiska museet presenteras med 4 flyglar och innergårdar.
Men när kung Oscar II får se ritningarna säger han tvärt nej och kallar den föreslagna byggnaden för en koloss. Arthur beskriver bakslaget för sin vän som att allting hängde på ett hårstrå. Ritningarna revideras och ett nytt förslag med enbart en byggnad som rymmer en stor festhall presenteras. Förslaget går igenom och 1892 sätter arbetet äntligen igång. Byggnaden tar form, men på grund av projektets omfattning och att det ibland saknas pengar går arbetet långsamt. Tidvis är det svårt att få tag i de byggnadsmaterial som arkitekten föredrar och ritningarna görs om flera gånger. Till grunden väljer Claesson granit från Sundbyberg. Stommen byggs av tegel och fasaden kläs med sandsten från Roslagen. Sommaren 1897 öppnar den stora konst- och industriutställningen. Museet är knappt halvfärdigt men visas ändå och kompletteras med en temporär tillbyggnad i trä. År 1901 avlider Hazelius i sitt hem. Det är 6 år kvar till Nordiska museet ska komma att invigas. Arthur får aldrig se sitt livsverk färdigbyggt. Efter 19 års slit står Nordiska museet äntligen färdigt år 1907. Och huset är idag ett av våra mest besökta museum där Arthur och Sofies livsgärning lever vidare. Den storslagna huskroppen om 153 meter syns på långt håll från olika delar av staden och på närmare håll ger sig unika detaljer till känna. Från reliefer och skulpturer som smyckar den praktfulla portalen till mönsterlagda golv och glaskupoler i den stora hallen. Därtill ett stort antal symboler och figurer som återfinns på de mest oväntade ställen i byggnaden. Och det som en gång började som en resa till Dalarna har gett oss unika utställningar som speglar Sveriges kulturhistoria från 1500-talet fram till idag. Och än är resan inte slut.